Jag behöver legit en typ mini och sen har jag min björvit. Oh my god. What the fuck? Boss är det optimal punish för mig. Jag vill inte revenge än. Jag vet! Fuck you! Alltså jag är ju en gud! Här får du en till arena. Så skydda mig Lucas, kan du clear healer åt mig? Får jag gå dit? Ska jag gå på här nu? Nej, hon kom fram med sin kastan pil på mig.